Höger 4 minus över krön. 20, vänster 3. Höger 6, 60, vänster 5 till höger 3 plus över krön, nype minus. Till vänster 4 plus halvlång. 50. Höger 4 minus är framme, 50. Krön i vänster 4 plus halvlång över krön sen. Och sen är det höger 3 plus. Där nere höger 3 plus. Vänster 6, 60. Sen vänster 2 plus över krön här, 50. Höger 6, 60. Litet krön och höger 3. Vänster 3 plusen. Sen höger 3 plus. Vänster 4 plusen. 50. Höger 6 över krön. Vänster 5. 50. Höger 4 plus nyper över krön där framme. I vänster 5. Till höger 5 över krön, 40. Och vänster 2, nyper 1. I vägskäl, nyper 1. Här. Oj, oj, oj. Det är nöt där. Han går inte bra. Jaha. Höger 4 över krön sen. Till vänster 2 plus här. Till höger 4, 40. Och sen höger 2 plus här. Vänster 3 minusen, 40. Sen höger 2 plus igen, här. I vänster 4 minus, 40. Nej. Höger 5 över krön, 120. Höger 2 plus halvlång nyper. Till vänster 4. Pass upp höger 4 över krön, i vänster 2 minus, det nyper. Här, 50. Höger 2 plus, omgående vänster 2 plus, öppnar över krön. 40. Sen är det vänster 2 plus. Här vänster 2 plus 60. Höger 3 till höger 3. Öppnar och nyper över krön. Ner till höger 3 förbi vägskäl. Höger 3 här förbi vägskäl. 40 och krön i öppen vänster rätt trångt. Här öppen vänster rätt trångt. 80. Höger 5 minus här. Till höger 2 plus. Höger 5 minus till höger 2 plus. Här 40. Sen är det vänster 4 över krön 30, höger 4 minus 40, vänster 3 plus här, 80. Sen är det höger 2 plus där framme, 60. Sen är det vänster 5, 40, vänster 4 till 2 krön, vänster 3 minus, här vänster 3 minus, 60. Höger 6 över krön, nyper 4 över krön, höger 6 nyper 4 över krönet där. 40, vänster 4, öppnar 40 och vänster 2. Där framme är det vänster 2. I höger 5 över krön. Vänster 5, 30. Och sen höger 2 plus här. Vänster 6, 30. Höger 4 plus nyper omgående vänster 2. Här. Till höger 5 och sen är det vänster 1 i vägskäl. Där framme. Vänster 1, 80 sen. Höger 5 över krön. 50. Sen är det vänster 5 över krön, 40. Sen är det krön, höger 2 minus trångt där framme. Till krön, 180. Där framme är det vänster 4 minus över krön, 60 sen. Sen är det höger 4 plus 40. Vänster 5, 40. Och vänster 5 nu. Nej, vänster 2 nu på minus, sorry. 40. Höger 2 plus här. Vänster 4 plus över krön, 80. Sen är det höger 5 över krön, lång nype minus över krön. Nype minus över krönet där, 80. Ja, vad sa du då? Höger 5, och sen upp höger 1 där. I vägskäl, 100. Vänster 4 mellan lador, 100. Sen är det vänster 3 mellan sten, höger 4. Och sen 30 vänster 1 i vägskäl smalt. 30 vänster 1 i vägskäl smalt, 100. Där framme är det höger 2 minus. Till vänster 3, här var det dåligt. Sen är det höger 4, 150. Där framme är vänster 3 minus 80.
Höger 4 plus över sprätt och sen 150. Håll i. Och sen är det höger 1 i vägskäl, hinner inne. Till vänster 6, 120. Höger 5 minus. Till vänster 5 över krön 50. Sen är det höger 4 minus. Pass upp 40. Vänster 5, 30. Höger 1 i vägskäl. Vänster 5, sen 30. Höger 1 i vägskäl. 100. Oj. Nej då. Nej, det är bra då. Där framme är en vänster 2 plus. Sen är det 200. Det är bra. Sen är det vänster 6 över krön. 80. Sen är det vänster 2 minus där. 30. Sen är det höger 2 plus. 40. Höger 5 minusen. 120. Där är det vänster 5 minus över krön. 60. Sen vänster 5. 80. Sen är det höger 2 plus över krön vid bandet där uppe. 40 sen. Sen är det vänster 2 minus. 40. Sen är det höger 2 plus. Sen är det vänster 6. 60. Sen är det vänster 4 över krön. Nyper 2 plus. Nyper 2 plus är 40. Sen är det höger 4 minus över krön. Till vänster 6. 300. Där nere är en höger 2 minus. 100 efter det. Höger 4, 120. Vänster 4 plus 100. Höger 5 minusen. Och vänster 5 över krön. Till höger 6, 80 över krön. Vänster 5, 80 över krön. Sen vänster 4 minus 200. Vänster 4 minus här, 200. Nej, det är inte det. Håll i bara, håll i. Härligt, Roger. Jag är uppe vänster 1 i vägskälet. Fan vad ful han var. 80. Vänster 4 plus över krön. Sen. Förbi mål. 60. Det är bara hålla i. Helvete vad ful han var. Den var ful. Ja. Det var ju vänster 4 minus bara. Ja. Det svängde ju som fan. Precis. Ja. Det kunde bli ett skrot. Riktigt ordentligt.